Ja, det var ju så här att i gamla tider, för länge sedan, för flera hundra år sedan, så var det, fanns det regler om att människor skulle måste infinna sig i kyrkan regelbundet. Bodde man mellan 0 och 10 kilometer från kyrkan skulle man vara där varje helg. 10 till 20 kilometer varannan helg. 20 till 30 kilometer var tredje helg. Och här uppe i norra Sverige där folk hade så lång väg till kyrkan, så blev man ju tvungen att bygga så övernattningsbostäder. För de orkar ju kanske inte gå från Hacksjö eller Strömnäs och så ner till Vilhelmina fram och tillbaka på en dag. Så därför byggdes det kyrkstäder hela norra Skandinavien egentligen. Ja, museet det är ju nu då i gamla sockelstugan som det heter. Det är egentligen gamla kommunhuset i Vilhelmina från 1800-talets slut. Men då var det så här att på 1940-talet så var det några lärare här på Vårdsjöskola som ville göra en utställning som skulle heta Forntid, Nutid, Framtid. Så de får runt och samla in föremål i byarna och låna in till den här utställningen. Och sen när den hade visats färdigt, då ville många inte ha tillbaka sina saker. Så då tänkte man att ja, men då kanske vi ska ha ett, göra ett museum som ja, blir permanent. Så 1943 invigdes museet, där det är idag då.